Jag heter Sixten. Jag heter Jonas. Jag heter Beatrix. Och vi är Dice Ninjas! Och idag så ska vi spela ett spel som heter Get Bit. Förra gången vi spelade så sa vi, så bad vi er att komma in med förslag. Och vi fick två förslag. Vi fick ett spel som heter Guillotine som utspelar sig under franska revolutionen. Och man ska försöka halshugga ädlingar och präster och diverse. Den har tyvärr gått ur print, så den går inte att få tag på, så vitt jag kunde se. Och det andra var Click Clack Lumberjack. Och det har vi ännu inte lyckats få tag på, men jag hoppas att vi ska kunna få göra det. Men under tiden så kommer vi spela det här spelet som heter Get Bit. Och vad går Get Bit ut på då? Det går ut på att man inte ska bli uppäten av en haj. Just det. Och hur gör man för att undvika att bli uppäten av hajen? Ja, man ska lägga ett högt eller lågt kort. Om man har samma kort så står man still. Precis, det är ett kortspel. Ska du visa upp korten, Beatrix? Här är ett par kort. Som går från 1 till 7. Och varenda omgång så lägger man ett kort. Och den som lägger lägst flyttar först så långt bort som hajen för möjligt. Och den som flyttar sist är den som då kommer längst fram. Så man ska försöka att ha ett så högt kort som möjligt utan att ha utan att ens motståndare har detsamma. För då är det ingen som flyttar. Har två stycken sjuor, då är det ingen av sjuorna som flyttar. Och så spelar man sådana här små figurer. De här små figurerna har, ja, de har två armar och två ben såklart. Och det man vill undvika det är att hajen kommer och sliter av benet. Den lilla trösten är att man får då flytta längst fram och plocka upp sina kort. Men vad sägs som att vi kör en spelomgång så kommer ni få se hur det fungerar. Det här spelet är för mellan 3-6 spelare och eftersom vi är 3 spelare så kommer vi spela med 2 figurer var. Så jag spelar med blå och brun och vi har lottat så att vi kommer i den här ordningen. Vilka spelar du, Beatrix? Jag spelar grön och svart. Och Sixten? Röd och vit. Yes! Och då kommer vi att börja med att lägga 2 kort var. En ifrån vardera färg. Nu är de korten du visade, Sixten. Är du säker? Ja, helt säker. Men du får lite två. Ska vi se här. Från lilla mur. Det är de enda korten som verkligen är bra. Nästan de fantastiska. Och då visar vi. 1, 2, 3. Åh, 2 fyror. Ett, han stannar kvar på sin plats. Sen kommer 2. Sedan 3. Och sedan 4. 4 som inte flyttar sig alls. Och sen 5. Nej! Mums, filibabba. Får man inte välja vem av tjejerna som förlorar ett ben? Eller? Nej, utan det är den som ligger längst bak. Då får du plocka upp ditt gröna kort. För när man får en lem uppäten av hajen, då får man flytta längst fram och så får man plocka upp sina kort. Om man har färre än 2 kort på hand ifrån en färg får man också plocka upp dem. Om man klarar sig så länge. Ja. Korten ligger kvar. Så. Do, do, do. Så att det är kört. Woohoo!
Nej, inte fem eller sex. Tre femmor. Okej. Fyran är då det lägsta kortet. Man skulle ju köpa två och tre. Fyran är först. Femmorna flyttar inte. Sexan flyttar. Och sjuan flyttar. Och så säger hajen: åh, det är en skelett. Den vill jag gnaga på. Jag förbjuder, men det var ett aj. Men, då ska vi se här. Hur många kort har du kvar på hand? Två varje, va? Då får du plocka upp alla dina kort. Nu kommer det slå mig. Så. Jag plockar upp mina sådana här, för jag hade bara två kvar. Yes. Och Ibian? Vänta lite. Ja. Jag väntar. Vänta. Vad läskigt här är jag. Det var spännande. Och jag klarat mig hittills bäst. Det är sant. Det är helt sant. Ja, men en av mina har förlorat ett enda del. Och ett, två, tre. Ska lady. Och nu körde alla låga istället. Ett får flytta i alla fall. Två, två flyttar inte. Tre, tre flyttar inte. Fyra flyttar. Helt galen. Sitta! Då får jag, då jag förlorar med alla mina ben. Kolla, nej, jag vill se vad. Var är min fot? Ja, det verkar som att någon ätit upp den. Och sikten, det är din gubbe utan fot. Lägg av, jag har ingen fot. Och simmar fram och simmar med en arm. Och så pruttar på. Jag simmar. Tre. Vänta, två. Jag har inte tagit. Nej, jag vet, vad håller du på med? Ett, vad håller du på med? Två, varför lade du ingen kort? Och tre, varför är du inte snabb? Och då hamnar jag ju längst fram. Så bra, nu kör vi. Okej. Okay. Boom. Nej, men Sixten, snälla. Lägg inte ettor. Du har dig, dina sitter okay. De två flyttar sig inte. Sen har vi tvåorna flyttar sig inte. En fyra flyttar sig. Och sen en femma. Snälla, var lite mot pappa. Jag dör. Varför ska ni alltid äta på pappa? Jag fast pappa är alltid mulligast med magen. Just det, det har vi inte sagt, men när det bara återstår två kvar så kommer den som är längst fram, oavsett hur många lemmar som är kvar. Oavsett hur många lemmar som är kvar så kommer den att vinna. Så då äter den upp. När tredje personen blir uppäten, då kommer omedelbart tvåan också bli det. Och då vinner den som ligger längst fram. Ja, det här är chansen jag nu. Du behöver inte sitta åt och vröla hänga. Och jag tänker ha hajens fysiol så jag kan så där kan äta upp dig. Det går! Jag är ödmjuk bara. Nej, du är ödmjuk. Vänta! Vilka ska jag ha? Vilka ska jag ta? Okej, då har jag upp ett, två, tre. Vänta! Ett, två, tre. Bruta och... Etta, tvåa, två, tre och sjua. Etta flyttar först. Men kom igen! Sen kommer en tvåa. Treorna flyttar inte alls. Och sen kommer en sjua. Nej! Ja, men du, det är första gången. Nej, jag har redan förlorat. Jo, men sitter, här. Här borta. Jag har jobbat. Här borta sitter jag. Inga armar, inga ben. Okej. Nästa match är rockning. Nu ligger jag och ryser till här sen. Thank you.
3, 2, 1, kör! 5, 1, vi har alla olika har vi, va? Och Sixten flyttar först. Alltså, då flyttar Sixten först. Sen pappa. 2, sen kommer 4, sen kommer 5:an och sist 7:an. Man tänker på att aldrig ta 1:an. Go! Får du plocka upp dina röda? Ariel hittar något positivt i allt. Det är bara, woho! Åh, gud, jag gör den här situationen igen. Jag såg dem, jag redan... Jo, men du får gärna titta på orden, men du får inte se det kortet jag har. Jag har redan memorerat dem. Jag har redan memorerat dem. Ja, har du memor? Nej. Memory. Mighty day. Ja. Vänta, jag har en fråga. Figaro, Figaro. Någon av er har valt trea. Ja, jag har valt en trea sen. Jag med. Nej, jag vet inte. Jag tänker inte avslöja vad jag har valt. Trea. Det landar på pappa. Okej, då lägger vi 1, 2, 3, kör. 1, 2, 3. Jag fick ta en sexa. Då har du verkligen lagt en trea. Det var ju inte bra för mig. Aj. Okej. Ja, det var bra att inte jag la en trea nu. Nej, det var bra. Tvåan flyttar först, treorna flyttar inte. Sen men sexa. Är det femman och sen är det sexan. Jippie! Och det är sista. Ja, Nissan, kom hit. Jag kan laga dig. Nu flyttar du benet. Så, då får jag plocka bort mina bröder. Det hänger mellan Sixten och Beatrix och pappa. Och Sixten leder med full galopp. Ja, det gör du det. Ja, och hon ligger ingen i clownmästarens kung. Ingen är clownmästarens kung. Hör ni det? Hör ni det internet? Okej. Okay. Nu vet jag. Har ni valt kort? 3, 2, 1. 3. Tre! Okej. Så då betyder det att tvåan flyttar först, sen trean, så det hamnar vi i samma ordning. Och så... Då får du plocka upp ge mig den bruna gubben. Han är ju en gubbe, han är inte skägg. Han har ju... Ja, då plockar jag upp mina kort. Okej, nu tänker jag välja det kortet som alla kommer bli förvånade för. En etta! Nej! Du lägger en. 3, 2, 1. Men jag la en trea. En trea. Det betyder att trean flyttar först och trean ligger redan först. Sen kommer... Fyran, femman, sexan. Åh, oh, här kommer ju skelettet igen. Lägg av! Har du av någonting? Vi tar den här. Jag kan ha den brun. Jag kommer ju du. Plockar du upp? Ja, det är därför. Ja, men du, hallå. Alla saknar en figur. Här borta också. Nej, jag saknar inte en figur. Här. Har du valt? Nej. Plocka. Ja, okej, då lägger jag min. Så. Nu lägger jag min. Bröd. Nej, plocka, ta upp den. Sixten har ännu inte valt. Så vi väntar lite på honom. Jag frågar. Har någon av er valt treor? Jag vill vara säker på det. Jag vet. Jag ligger sist. Och Sixten, har du valt en trea? Vi ligger väl lika. Du kommer inte en, dra en ben och en arm har vi båda två. Nej, jag har inte lagt en trea. Hallå? Och 3, 2, 1. Nej! Du la bokstavligen! Då ska vi se här. Ettorna rör sig inte. Sen kommer trean som ligger kvar. Och sen sexan. Åh, nej! Då kommer jag att vinna. Pappa ska förlora. Nej,
nej. Har någon av er valt treor? Ja, nu tar jag trean den här gången. Ja, det gör inte jag då. För då... Ja. Ja! Jag tänker aldrig ta trea. För om du ligger kvar där... Mm. Så om alla andra vilka får du ut där. Men jag viskar att det ditt där. Okej. Jävla klar. Nej. Jag vill bort. Jag är redo. Hon viskar figger och liv. Ja, viskar och figger. Figger och figger och liv. Och tre, två, ett. Fem! Tre! Nej! Okej, jag tog en trea. Ingen annan tog en trea. Så jag rör mig först, men jag ligger ändå först. Fyren kommer sen. Och femmorna rör sig inte alls. Så nu har vi bara en kvar nu också. Hoppas inte jag kommer. Vi kan. Den vita. Och sen så ser jag att du har bara två röda kvar, så då får du plocka. Bara en var. Jippie, kunde jag fick dra mina kort. Jag vet. Så. Ja, jag ligger ju i risiga steg, för jag har bara en arm kvar. Hjälp! Det är svårt att simma med bara en. Jag hjälper dig. Da. Jo. Lugna dig. Okej. Vänta. Äntligen får jag dra bara röda. Vänta. Har någon? Jag har fråga. Vänta. Har någon valt en trea? Har någon tagit en trea? Var ligger det? Har du tagit en trea? Nej. Okej, då tar jag den trea. Tar du en trea? Nej. Okej, tre. Två. Ett. Rör sig först. Fixa, du får inte välja två röda kort. Okej, då blir det ett. Ja, då blir det faktiskt ett. Sen blir det då två och sen följaktligen tre. Det ser bäst ut för Beatrix just nu. Ja! Jag gillar fortfarande tre. Sluta! Och så lägger ni tillbaka dem, tack. Fiskomblå. Pappa, jag har fågel på mitt kort. Du ligger längst upp och tar upp. Jag har fågel på mitt kort. Välj ett kort. Jag har fågel på mitt kort. Va? Det är ju fågel. Får se. Nummer sju. Nja. Här är de. Det är fågel. Tack så mycket för att du visar mina kort. Då vet jag vilket kort du har lagt. Nej. Jo. Vänta, nej. Då 7 och 1. Hon hade lagt en trea. Hon hade lagt en trea. Och 3, 2, 1. Tre. Då flyttar tvåan först, men ligger redan först. Aj, aj. Sen flyttar trean och sen flyttar femman. Och sista. Det betyder att... Yeah. Pappa vann! Nej, jag vann! Ja, det betyder faktiskt att jag vann. Helt otroligt. Ja. Ja, ni får gratulera mig om ni vill. Inga gratulationer. Glöm det. Och det var ett parti utav Get Bit. Vad tyckte du, Beatrix? Det var jätteroligt. För att man slipper undan hajen om man tar högt eller lågt kort. Och så om man får stanna och man sitter längst fram, alla, så kommer vargen att gå på att äta en hajen. Vad tyckte du, Sixten? 10 tummar. 10 tummar. Det var ju väldigt bra faktiskt, får jag säga. Jag var faktiskt i Sixtens klass igår och då testade vi det här. Vi körde Sushi Go och vi körde Crash och vi körde Get Bit.
Och det var väldigt lättförståeligt. Barnen hade kul när de spelade det. Jag tror att det är väldigt lyckat. Det står att det är från 7 år. Kanske stämmer. Vi har ju kört det ända sedan, ja, vad var det vi köpte det för ett år sedan och sånt där. Det har aldrig varit några problem. 36 spelare, kör man 3 så kör man ju då 2 gubbar var. Lättförståeligt och roligt. Och det är, ju fler kort du lägger, desto mindre val har du ju. Vilket gör att det är ju, det finns ju en viss strategi i det hela. Vad har de andra lagt för kort nu då? Om jag ska lägga 2 kort så kanske jag inte ska lägga 2 2 och så vidare. Ja, sånt händer. Misstag händer. Men det är ett roligt, underhållande spel. Det står att det går på 20 minuter. Jag har inte kollat videon än, men jag tror inte det tog så mycket mer än så. Men vi har haft fantastiskt roligt med det här spelet mer än en gång. De flesta man visar det, eller alla vi har visat det än så länge, har tyckt att det har varit skojigt. Kanske inte så att du kommer att kunna sätta dig med dina vuxna vänner och spela det här i några längre perioder. Men som ett tillfälligt sällskapsspel i familj eller med barn, klockrent. Absolut. Funkar jättebra. Ja. Och vi har då köpt deluxe-versionen, vilket innebär att de här små figurerna har små klisterlappar på sig. Och tröttnar man på hur de ser ut så kan man byta klisterlappar så att de får andra utseende och lite sådana där saker. Mm. Så jag tycker att jag vill rekommendera det för barnfamiljer och för de som har många barn att spela med. För vuxna kanske man ska titta på lite grann. Tycker ni? Det är jätteroligt, så jag rekommenderar att spela det. Sixten? Jättebra. För att vi ska försäkra oss om att vi har ett spel som ni vill att vi ska spela nästa gång, så får ni helt enkelt välja nästa gång vilket ni vill att vi ska spela. Vill ni att vi ska spela Hey That's My Fish, eller så spelar vi Jake and Finn, alltså äventyrsdagsversionen utav Love Letter. Så gå in i kommentarsfältet och skriv. Gilla gärna våran video och bli prenumeranter. Det tycker vi är jätteroligt. Och glöm inte, Beatrix har faktiskt precis också lanserat sin egen del utav Dice Ninjas som heter, vad heter det? Tricks och fix med Beatrix! Just det, där hon kör pussel, målar, ritar och så kör vi, filmar vi det helt enkelt. Så gilla oss, och det var väl allt ifrån oss på Dice Ninjas! Hejdå!